och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Euro Truck Simulator 2 på min kanal. Idag håller vi på att köra bränsletorsk. Men vi ska hämta trailern här, sen ska vi kika på att det i alla fall vänta. Sen får vi kika på om vi hittar någon bensinmack då vi kan tanka. Varför kör du inte runt istället? Kunde man det? Ja. Du är för fan på main i mäten. Nej, den kollar man inte på. Jag har ju fel växel där, ja. Tack. Så där, ja. Då ska vi se här. Nu ska vi se. 2 timmar av det 140. Vågar vi chansa? Det finns bränslemack där uppe nämligen. Ja, kör du först då. Så hittar jag. Till den stan vi ska till och leverera. Nej, macken. Ja, det är i samma stad som vi ska till nämligen. Macken ligger. Det fanns en fast hos... var jag tvungen att svänga ut alldeles för mycket. Och enligt min statistik så klarar vi oss. Ja. I alla fall. Det var på tunga högfilt då. Ja, jo. Drive in fullt ös medvetslös. Ska vara det. Om man kollar på GPSen som F2 GPS, nej F3 blir det. Då klarar jag mig. Ja. Ja. Jag måste höja motståndet sen. Jag hör det. Jag har 120 km kvar och jag har klarat med 125, 26 typ. Mm. Det kan bli tight. Märker vi. Det blir väldigt tajt då. Jag bara inte gasa. Jag har 97 klara mig. 97 kilometer. Jag ska köra 102. Ja, du får ha så. Du får ladda full gas. För du hoppas på att du kan rulla lite. Jag kommer ladda huset. Bara den till en kurva där vid. Och sen den här uppfarten gör saken inte bättre heller. Nej, du kan ju köra igenom mig. Ja, men då ser inte jag ett skit nämligen. Det är ju det stora bekymret. Laddar jag. Det är kör, eller rondell här framme. Fuck. Jag laddar 25 nu. Det är 2 rondeller här framme. Ja, jag ser den.
Varför ska jag göra det högre trafik? Nej, jag vet inte. Du menar inte vänster trafik då? Ja. Det är för fasen höger trafik vi kör i. Ja, denna rondellen kan köra över. Ja, ja, det vet jag. Hur ser vägen ut? Ja, det är en tunnel. Ja. Luta uppåt. 27 liter kvar. Gott folk, detta kan bli tajt. Och komma fram. Det är tunn... tull. Håll, du ska hålla till höger. Ja, bra. Jag kan säga en sak. Jag är nere på reserven och kör. Sen kommer en sån här jobbig påfart. Jaha du. Ja, ser jag det. Men du ska först ligga i vänster fil. Och sen kommer någon modell eller något sånt där. Uppe kom du, ja. Ja, denna var inte så jävla farlig ändå. Nej, du kan ju ladda. Du laddar i den. Det är bara fullt av medbeslös här. Visst är det. En polis som stoppar med något. Jag har bråttom, jag håller på att få bränslet hos. Fyra lite. Nej, du kommer inte fram. Nej, tre. Jag kommer 5 kilometer. Ja, det är Ola. Jag rullar. Jag rullar. Och sen ska vi svänga av här. Nälla, det är en backe. Mm. Och man vill inte helst ha för hög fart i den. Och sen kommer en rondell som du kan köra rakt över, om du kommer så långt. Det är väl det. Du håller på att få slut på bränsle. Nej, jag har 0 liter kvar. Detta gick väl inte så jävla. Jag är ner på 30 kilometer. Upp i backen? Ja. Ja, men hopp, har du kommit förbi rondellen? Sen börjar du rulla ner. Jag kommer inte dit. Misstänka. Jag kommer till infarten med rondellen. Jag är ner på 20. Geslan var inte billig, ha? Aha. 16,6. Eller 16. 5, 4, 3, 2, 1. Vi står still. Vi får ringa bärgare, gott folk. Och bli fattiga. Ja, tyvärr. Jag kör lämna min last länge. Gör det. Om inte jag också ska ringa bärgare snart. Jag kan åtminstone lämna lasten först innan jag kör tankar. Ja, men vad fan. Nu börjar det låta blip blip. Det kanske kan hända att jag håller på att få slut på batteri i hörlurarna också. Hur tänker de här då?
du ska inte så långt. Nej. Du ska vänster. Badar du eller? Nej. Första infarten, eller där. Mhm. Ja, men du fortsätt. Fortsätt där du var. Mm. Oh, men. Nu försöker jag lägga i växeln på det gamla sättet. Det gamla. Paddlarna. Ska ni... Okej, där borta. Det är här borta. Jo. Mm. Han har 43,1 liter, men det är jag. Diesel lite. Och jag går snart upp i level. Går det bra med ditt backhandel? Ja, man ska online tillbaka. Kalat, flyt med lasten. Vi var ju på fel sån och ändrade på. Mhm. Du ska ju, vad heter det? 117,8 liter har jag förbrukat. Styrlinje, genötthet eller något sånt. Jag kör i alla fall åt Anka. Ja, jag följer med. Satan mycket. Ja. Så jävla farligt, va? Ja. Men hörni, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte bara att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon ett helt nytt avsnitt på min kanal, så ni får aldrig bara slaga. Hej då. Hej då.